Lindqvist kan lyfta in många AIK-are där borta. Och titta vilket skott! I mål! Herregud! En gång, två gånger kanske, i väg av Mård. Och här samlas den upp. Titta på volleyläget från Sven! Målvakt annars de har med massor av rutin från Superettaspel på Ljungskile. Och titta på det då! Anton Wede gör 1-0 för hemmalaget. Några som kommer här mot Karlsson, och vilket mål av Karlsson! Ja, men vilken form han är i, Jesper Karlsson. Tre riktigt fina lägen. Inlägg. Nilsson, nu var det väntat och ja, de får... Ja, titta på det där! Titta på det där! Vad är det för träff han får? Han gör ett sånt mål varje säsong. Fredrik Holster. ...av Celso Borges. Ja, det är jättebra. Vi har en härlig press här. Många på andra boll också, så vi kan ha kvar den. Och sen Celso som gjorde två mål sist nu, får till en härlig träff med sina... paddlar till fötter. Dan Keat. En bra boll och ett riktigt bra avslut! 1-0 för Falkenberg. Stefan Rodevåg i den fjärde matchminuten. Eriksson som... Aschero, utgivet finns där inne precis som Gero. Här är Edward! Berga den där poängen, men Malmö och Jimmy Durmas vill annat. Vilken härlig träff han får på där, och han är ju chanslös där, Vajo, och Malmö gör segermålet. Mot Goitom, nej men titta Erik! Ja men, va? Det är bara att lyfta på hatten och titta, och tack för underhållningen! En fin start, de som höll på giffarna, de flesta i åskådarleden. För i den 14 minuter får Emil Forsberg på den där träffen efter hörnan. Och det var ju ett jätteskott, Emil Forsbergs andra för säsongen. Och i den 14 minuter... Skott utifrån igen, i mål! Jag har sagt det förut, det känns som han är högerfotad, han vet inte om det bara. Niklas Eliasson i täcket på Jimmy Larsson. Torarinsson med den där träffen med vänstern. Haver, ni skådat vad Torarinsson skickar på för någonting i den 89:e minuten. Vad är det för mål som görs i Allsvenskan 2017? Han siktar och trycker iväg. Musell med en direktpass, ser ganska enkel ut. Så öppnar han en grymt fin yta. Titta där! Oj! Nej men oj! Vilken karamell! Och Allsvenskan har inte börjat. Nej men oj, vad varm man blev i kroppen. Har ni sett? Svante. Jag tror faktiskt de flesta. Det är Linus Hallenius i Hammarby. Kolla. Ner på bröstet, lätt över backen. Och så en volley bortre. Ja, det är sagolikt. Det är så härligt att se att vi i Skandinavien kan göra en liknande mål. Och den här killen har ju haft en fantastisk säsong. Fasta på Sonko Sundberg. Viktor Elm har inte fått de där lägena i straffområdet. Fröling får bra skottläge. Titta! Nils Fröling! Vilket skott! Ja, vilket oerhört vackert mål från Nils Fröling. 10 meter för Lorentzon. In i straffområdet också. Bollen lyftes upp mot... Bollen till mål! Han slår till direkt! Celso Borges! Perfekt, men Tomer Cetinski kommer ut också och läser spelet. Men då måste han hinna tillbaka! Och där kommer bollen och går in mål! Vilket mål! Vilket fantastiskt mål! Han hinner inte tillbaka! Oj, oj, oj! Redan efter 5 minuter en mardrömstart.
IFK Norrköping får se sitt lag göra ett premiärmål, och det var inte vilket mål som helst. Det var en riktig härlig fullträff av Imad Khalili där. Jankulovski helt chanslös. Mål bara minuter in i den här matchen. Ismael med en delikat framspelning, och Elms avslut höll högsta klass. Kalmar hade sen bud på mer. Man var framme vid ett flertal tillfällen. Förra säsongen. Hörnan från Erandust. Når ut mot Björkander. Friberg på... Oj! På volley! Erik Friberg, vilket mål! Och BK Häcken tar ledningen med ett mål mot noll. Det är ett drömmål från Friberg. I djupled. Anton Lundin ser Selin. Rensningen inte bra. KAK i mål! Christian KAK! Det är så vackert! Han gör 2-1 för Brage och skickar in sitt... Och slå undan sådär. Johan Larsson med vänster! Oj, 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 oj! Vad är det för en träff han får? Precis, Wahlqvist in med bollen och där är Skrabb. Och här är Torarinsson. Oj, oj, oj! Vilken träff! Vilket mål! Och det är 3-2. Kommer en Eljonos i löpning. Det är en bra löpning. Kan han också ta ner bollen? Ja, visst gör han det! Han tar ju faktiskt ner bollen, bara vinklar den vidare in i 2-0. Och det är ett riktigt vackert mål från Tarik Eljonosi. Johannes Wall med den lyftningen. Och då kommer läget i mål! David Svensson placerar in en volley bredsida. Och Falkenberg har tagit ledningen. Lundqvist har en jättebra vänsterfot. Han använder den också! Herregud. Han låter den tala över Swedbankstadion. För Adam Lundqvist klipper till med sin vänster. Och vilket mål det blir! Oj, här Hansson och Paulsson. Som lägger målet till Goitov som gör mål! Ja, han är i osannolik form. Enoch Goitom, 1-1 AIK. Mot Hallenius, här är Sigurdsson för Sundsvall. Oj, oj, oj! Vilket träff! Det är från Sigurdsson. Kristin Frey, Anestis boxar undan. Skottläge. Inte Alström! Vilket mål ifrån Sylisufaj! Vilket mål! Ja, då revanscherar han sig lite i alla fall för det brända jätteläget. Han är tillbaka i egen backlinje. Santos bröstar med sig bollen. Söker skottläget! Och vilket mål han gör! Ricardo Santos för Åtvidaberg. Och frågan är... Om vi inte precis såg ett av årets vackraste mål i Allsvenskan. Ett väldigt läge nu. Och där är även målvakt Sadé uppe i straffområdet. Förlåt, Björn Åkesson givetvis. Och Björn Åkesson! Björn Åkesson! Det är ju helt otroligt! Det är ju helt otroligt! Som är bra från Sebastian Olsson, och här är det Omarsson, och då blir det så där! Titta Omarsson! Titta vad Omarsson gör! På något märkligt sätt lättar han upp den för sig själv. Det är 2-0. Fyra man in i offensiva lägen. Godd och sen Aron släpper bollen tillbaka till skott i mål!
Det är ett fantastiskt fotbollsmål av Bachiro som gör 2-0 för Östersund. Och vilket grepp! Kraftredan till avslutet. Och här kommer Mattias Lindström, han skjuter i mål! Helsingborg har vänt! Det är otroligt! Och nu får... Vad är det för mål? Fotboll, bortnick av försvararen i boll i djupled av en baken in i mitt fält i det här fallet. Jag går, det vi går way back, så jag gör mitt baby.